Hej och välkomna till, vad blir det nu då? Det blir den sjätte delen av den här underbara julkalendern. Jag brukar inte göra det här alls ofta faktiskt. Men jag vet inte om, vissa av er kanske såg det på Instagram att det, vad jag vet, två svenska spelkanaler som har Farming Simulator julkalender. Och det är den här kanalen, min kanal, men även Polskis kanal. Jag lämna en länk till hans kanal i beskrivningen här under om det är så att ni vill kika på hans julkalender också. Om ni inte får, ja, kikar ni på min så kanske ni inte får nog. Så kan ni kika på hans också. Dock båda släpps ju klockan 6 varje morgon. Men ett tips. Helt enkelt. Nu tycker jag vi hoppar in i spelet. Då ska vi se. Idag ska vi klippa gräs. Jag ska bara städa upp lite här. Gårdagens avsnitt där sådde vi ju, där planterade vi ju sockerbetorna för sockret till gröten. Så va? 'Sugarbait'. Jättekonstigt det här. Nej, nu så. Den visade fel bara. Jag bara plockar upp de här. Så vi kan. Så vi kan ställa in såmaskinen igen. Nu så tar vi och. Nu tar vi och hämtar klipparen. Det är den vi behöver. Nej, vänta. Vi behöver uppsamlaren också. Så där, kommer jag runt här tror. Jag ska aldrig någonsin i hela mitt liv ställa den där igen. Var ska jag ställa den här då? Så. Och sen så tar vi den här. The Clipper. Jag hoppas nu att den här funkar. Vi kopplar loss den. Så ska vi ha. Varför funkar den inte för? Jag har ju kraftuttag här framme för fan. Nu funkar det. Ja, men vad bra.
Då får vi se om det funkar att klippa. Så sjunker vi. Jo då, det gick bra. Det gick bra. Det var bra, bra. Då kan vi med nöjda steg ta oss till ta oss till gräset. Gräsfältet. Utan att göra det här på ett väldigt strapats. Undrar om det går att bara smyga förbi lite. Ja, jag är på väg. Jag ska fixa lite mat. Jag måste bara laga den först. Ska se här. Ready to harvest. Vad bra. Det här tror jag man måste göra själv däremot. Så vi kör lite grann. Och så får vi ta en paus tills jag har kört klart. Ja, ja, ja. Det här var ju... Om vi gör så där. Och sen... Oh! Nu då, det var ett jäkla... turn on. Fold. Turn on loading wagon. Lower pickup. Lower mower. Jag måste ju slå på gräsklipparen också, ditt jävla nöt. Va? Jaha. Nu då? Så. Lower mower. Nu gick det bra. Titt här, vad fint. Wow. Wow. Det ser ju väldigt bra ut det här, kan jag tycka. Jag kommer inte kunna få upp allting. Men det får man hämta upp allt eftersom. För det är inte en jättestor kärra vi har, så vi får åka och tömma lite då och då så där. Har ni sett där? Nu börjar man se mer och mer av risfältet faktiskt. Ser trevligt ut tycker jag. Fan vad törstig jag blev också. Får man svära i julkalender? Ja, men det får man. Det här är ju min YouTube-kanal så. Wow. Det här var inte det lättaste. Men det blev mycket, det blev mycket snyggare. Marken blir mycket snyggare i det här spelet än i 22an efter man har klippt, när man har kluppit.
Sen har jag kommit på att det går lättare att svänga om man inte har liksom full kareta Margareta när man ska köra. Men nu har ni sett lite hur det här fungerar, så vi... men så. Ja, vi... Vi gör så här. Undrar om det går att göra så. Vi tar och... hakar av den här. Och sen ska vi se om det går att... ja, så där. Så får vi se om det går att sätta en worker på den här, så kan vi åka och hämta, var är den namn? Där är han. Som ni ser där uppe i högra hörnet, så stortraktorn kom precis fram dit. Där kärran står. Så vi ska ta och... Vi kommer till undsättning här. Oh. Vi kommer till undsättning. Undersättning. Nu då? Ja, nu så. Så åker vi och tömmer den här. Funderade på om vi faktiskt skulle tömma den direkt inne hos skorna. Så de får lite... Jag hoppas att jag inte har pratat för långt ifrån micken nu här. Ja, vi kör direkt in till korna. Innan vi gör det... Nu när traktorn står så lägligt här. Den här, den står ju bara i vägen. Jo, jag tror jag gör det. Jag säger då det. Det var ju bra. Det var ju allt. Det var ju verkligen för väl. Där. Passa på att öppna också. Så man kommer in. Man kan ju inte, det är inte några jädra spöken. Så får vi se om de vill ha det här nu då. Jo, klart som fan att de vill ha nytt gräs. Jo då, det vill de. Det hör vi ju. De har redan massa gräs. De har väldigt mycket gräs. Där får det bli. Så. Och sen så får vi... fixa till lite här också. Men vi tar en liten paus och fixar jag det själv. Nu har jag fixat till lite här. Så tänkte jag att vi skulle... se om jag... Någonting borde... Så. Då tar vi och kanske dumpar det här. Här. Jag hoppas att det går i alla fall. Det gick inte. Grass is not accepted here.
vi har ju faktiskt råd att kika på något annat också. Jag vet inte riktigt var man skulle kunna... A bunker silo filled with chaplain. Ja, jag vet inte faktiskt. Jag tror vi gör så att vi tar och säger hej då. Faktiskt. Det blir lite... Det blir rörigt bara annars. Hoppas ni tyckte det här var kul. Nu har vi i alla fall samlat, klippt lite gräs och sådär. Ni fick inte se så mycket av det, men ibland så blir det så. Men vi kanske gör så att vi fortsätter imorgon, i morgondagens avsnitt, och klipper vidare. Jag tror vi gör så. Men kom ihåg, ni är helt underbara precis som ni är, och ni duger precis som ni är. Kärlek, respekt, puss och kram. Hej.